Syntolkning, filmen Karins Amerikaresor, Sörmlands museum 2020. Filmen börjar efter syntolkningen. Syntolkning, Josefin Svensson. I filmen möter vi antikvarien Charlotta Dahlén. Charlotta är i 30-årsåldern. Hon har brunt hår, stramt uppsatt. Glasögon med mörka bågar, vit rock. Charlotta står i ett av museets magasin framför en vit magasinshylla med fyra hyllplan. Hyllplanen är fyllda med föremål, framförallt köksredskap. Jag ska berätta om Karin Pettersson och hennes resor till Amerika under tidigt 1900-tal. Jag heter Charlotta Dahlén och jag står här i magasin 1 på Sörmlands museum framför den här hyllan fylld med alldagliga föremål som kommer från Karins samling. Och den här samlingen består främst av olika köksföremål från tidigt 1900-tal. Till exempel gjutjärnsgrytor, emaljerade kastruller, metallvispar, olika typer av former och eldfat. Och det finns också en svart och brun liten kristallmottagare. En del enstaka mindre klädesplagg och textilier som handskar, strumpor och lakan. Och den här samlingen kommer ifrån gården Sjögölet i Östra Vingåker. Och den har tillhört Karin Pettersson då, som föddes på den här gården. I min hand så håller jag i ett svartvitt porträtt som föreställer Karin. Karin sitter på en köksstol med händerna i knät och hon har på sig en klänning med krage och knäppning fram. Ovanpå det så har hon en tunn kofta. Hennes hår är bakåtkammat och uppsatt. Hon har runda glasögon med tunna skalmar och hennes ansikte är smått rynkat med markerade linjer. Hon tittar in i kameran och ler. Hon ser ganska nöjd och fridfull ut. Karin, hon föddes 1889 och var yngst i en syskonskara med fem barn. År 1906 så gjorde Karin något som väldigt många andra människor i Sverige också gjorde under denna tid. Hon emigrerade till Amerika. Då var hon 17 år gammal. Under 1800-talet och in på det tidiga 1900-talet så emigrerade ungefär 1 miljon svenskar till Amerika. Det var ungefär en femtedel av landets befolkning. Och det finns flera orsaker till att emigrationen till Amerika från Sverige ägde rum. Och bland annat så hade ju Sverige redan på 1860-talet haft ganska svåra missväxtår. Och samtidigt så ökade också befolkningen. Så att på landsbygden så växte det fram ett fattigt jordbruksproletariat. Det var många statare och torpare som inte själva ägde egen mark som fanns på landsbygden i Sverige. Och Amerika ansågs ju vara frihetens och möjligheternas land. Och vid den här tiden, det tidiga 1900-talet, så var Amerika i framkant också rent industriellt och ekonomiskt i världen. Så att många emigranter blev lockade att köpa billig mark i Amerika. Så det var en av orsakerna till att många emigrerade. Det fanns också andra orsaker, som till exempel att Amerika hade mycket friare religiösa lagar än de protestantiskt kristna i Sverige. Så att om man till exempel tillhörde en frikyrka så kunde det också locka till att resa till Amerika. Och en del reste även för äventyrets skull, för att starta ett nytt liv på ny mark. När Karin var 17 år så emigrerade hon alltså till Amerika. Och det var år 1906. Hon gjorde den här resan tillsammans med två kusiner. Och just själva resan kunde ta ganska lång tid. Först så reste Karin och hennes sällskap med häst och vagn till Vingåker. Och därifrån så tog de tåget till Göteborg. Och sen från Göteborg så väntade en lång båtresa över Atlanten för att nå slutmålet i Amerika. Och det här svartvita fotot är taget i Göteborgs hamn.
cirka år 1905. Och det föreställer just den här ångbåten. Kajen är fylld med hundratals människor, män, kvinnor och barn, framför den stora ångbåten som gick från Göteborg till England och som sedan gick vidare till Amerika. Fribordet på fartyget är 2 våningar högt. Den har ytterligare 1 våning ovanför däck och 2 stora skorstenar. Vid fartygets mantog står resenärerna tätt och tittar ner mot kajen. Bland emigrantkvinnor så var det vanligt att söka sig till någon av de större städerna i Amerika. Och detta var för att oftast så jobbade de kvinnliga emigranterna som hembiträde eller kokerska i någon rikare familj som bodde just i en storstad. Och vi vet att Karin vid ett tillfälle arbetade hos en änkeman som hette Dickerman. Och där arbetade hon tillsammans med sin syster Kristina. Tyvärr så vet vi inte var någonstans i Amerika de befann sig. Karin gjorde även flera tur- och returresor mellan Amerika och hemmet i Östra Vingåker. Och anledningen till att hon gjorde de här resorna fram och tillbaka var för att flera av hennes familjemedlemmar blev dödligt sjuka i TBC. Båda hennes systrar som var med i Amerika blev sjuka där och Karin följde med dem tillbaka till Sverige för att de skulle förhoppningsvis då bättra sig. Tyvärr så dog båda systrarna i just TBC. Och samma med Karins föräldrar. De blev båda sjuka, också de med TBC. Och till slut så var det bara Karin kvar som kunde ta över den här gården, Sjögölet. Så att år 1919, då reser hon för sista gången tillbaka till Sverige för gott för att stanna och just ta över familjegården. Och åtminstone 2 föremål i den här samlingen tror vi att Karin har haft med sig från resan till Sverige från USA. Och det är ett par svarta silkeshandskar och en handvisp. Här har vi vispen. Det är en handdriven visp av metall försedd med träskaft. Och vispen har 2 roder med vågiga och naggade kanter. Lite speciellt är också att veven på vispen sitter på vänster sida. Det verkar alltså vara en visp som är specialgjord för vänsterhänta. Och samlingen innehåller för övrigt också en konservöppnare för just vänsterhänta. Karin bodde kvar på gården Sjögölet ända till 1985. Och det var samma år som hon dog. Och då var hon 96 år gammal.